vindarna. Nu ska vi göra en spårvagnstur genom Göteborg år 1907. Och vi startar på Södra Allégatan, och det är förstås vänstertrafik. Fram till 1902 var det hästar som drog spårvagnarna. Här har fotografen klivit av i hörnet mellan Parkgatan och Victoriagatan. Det är fullt med fotgängare på gatorna. Det syns ännu inga bilar. Men bilismen är bara något decennium bort. Och vi fortsätter på Vasagatan. Vi kommer att få se en skymt av Vasaplatsen. Ingen går barhuvud. Ingen göteborgare, inte ens en springpojke, skulle drömma om att vistas utomhus utan huvudbonad. Vi fortsätter på avenyn, norrut mot Kungsportsplatsen och Brunnsparken. Den södra delen av avenyn, som vi just har vänt ryggen, är ännu ingen affärsgata. Avenyn är ett fashionabelt bostadsområde med små förträdgårdar. Det ser ganska livsfarligt ut med fotgängarna. De verkar korsa gatan fullständigt bekymmerslöst. Och snart kommer det verkliga dramat i filmen. En häst som hastar över Kungsportsplatsen just framför spårvagnen. Kopparmära står fortfarande på sin ursprungliga plats. Statyn kommer att flyttas 1935 och titta på kvinnorna i chalett. Det är tydligt att spårvagnsresandet har demokratiserats. Spårvagnen är ett färdsätt för alla. Vi fortsätter ner på Östra Hamngatan. Kanalen har ganska nyligen fyllts igen. Kvar blev en ovanligt bred gata. Nu nalkas vi Brunnsparken. I hörnet mot Östra Hamngatan ligger bokhandlaren Gumperts butik. Välkänd för alla göteborgska bokläsare. Här i Brunnsparken är det lätt att orientera sig för en 2000-tals göteborgare. Men det skulle ha varit lätt även för en 1600-tals göteborgare. I Brunnsparken har det varit trängsel ända sedan Göteborg grundlades år 1621. Vi ser hundar utan koppel. Och snart svänger vi upp mot Johannas statyn. Vi kommer också att se några pojkar, och det kan verka olämpligt att de leker i trafiken. Men de leker inte. De jobbar. De är springpojkar. Och vi fortsätter resan genom Brunnsparken, och vi passerar en arg man med käpp. Och Drottningtorget skymtar, och vi fortsätter ner mot älven och Packhusplatsen. År 1907 har Göteborg ungefär 150 000 invånare. Under det senaste halvseklet har staden växt explosionsartat. Göteborg är med sina hästar och hölas på väg att bli en storstad. Killers gamla mekaniska verkstad har just börjat kalla sig Götaverken. Och i Gamlestaden har de gamla textilfabrikörerna just startat en fabrik som ska komma att bli världsledande inom kullager. SKF. Och nu har vi svängt upp på Norra Hamngatan, men vi fortsätter inte mot Gustav Adolfs torg. Den svänger ut på Kämpebron. Här har det funnits en bro sedan 1620-talet. Och från Västra Hamngatan, som också består av en igenlagd kanal, syns i bakgrunden en byggnad som resenärerna på vagnen antagligen kallar Sociala huset. Och vi avslutar i Göteborgs nybyggarkvarter, Linnégatan, som i praktiken fortfarande är en byggarbetsplats. Här finns en nymodighet. Vi ser den till höger i bild. En cykelbana. Och vi är nu raskt på väg mot Järntorget. Det är mycket barn på gatorna. Det är inte bara ett intryck, det är ett faktum. År 1900 var ungefär hälften av alla göteborgare under 30 år gamla. Och här slutar snart vår resa. Det är över 100 år sedan. Men Göteborg år 1907 är så ganska likt jämfört med 2000-talet. Egentligen är det väl bara det där med hattarna som skiljer oss åt.